En gång, när han hade dragit sig undan för att be och lärjungarna var med honom, frågade han dem: "Vem säger folket att jag är?" De svarade: "Johannes döparen, men somliga säger Elia och andra att någon av de gamla profeterna har uppstått." "Och ni?" frågade han. "Vem säger ni att jag är?" Petrus svarade: "Guds Messias." Han förbjöd dem strängt att tala om det för någon och sa: "Människosonen måste lida mycket och bli förkastad av de äldste och överste prästerna och de skriftlärda och bli dödad och bli uppväckt på tredje dagen." Och han sa till alla: "Om någon vill gå i mina spår måste han förneka sig själv och varje dag ta sitt kors och följa mig." Ty den som vill rädda sitt liv ska mista det, men den som mister sitt liv för min skull, han ska rädda det. Vad hjälper det en människa om hon vinner hela världen, men får betala med att mista sig själv? Den som skäms för mig och mina ord, honom ska människosonen skämmas för när han kommer i sin och sin faders och de heliga änglarnas härlighet. Jag försäkrar er, några av dem som står här ska inte möta döden förrän de har sett Guds rike." Ungefär en vecka senare tog han med sig Petrus och Johannes och Jakob och gick upp på berget för att be. Medan han bad förvandlades hans ansikte och hans kläder blev vita och lysande. Och två män samtalade med honom. Det var Mose och Elia som visade sig i härlighet, och de talade om hans uttåg ur världen som han skulle fullborda i Jerusalem. Petrus och de andra hade fallit i djup sömn, men vaknade och såg hans härlighet och de båda männen som stod tillsammans med honom. När dessa skulle lämna honom sa Petrus till Jesus: "Mästare, det är bra att vi är med. Låt oss göra tre hyddor, en för dig och en för Mose och en för Elia." Han visste inte vad han sa. Men medan han talade kom ett moln och sänkte sig över dem, och när de försvann i molnet blev lärjungarna förskräckta. En röst hördes ur molnet: "Detta är min son, den utvalde. Lyssna till honom." Och när rösten ljöd stod Jesus där ensam. Lärjungarna teg om vad de hade sett, och vid den tiden berättade de ingenting för någon. När de följande dag kom ner från berget möttes han av en stor skara människor. Och en man ur hopen ropade: "Mästare, jag ber dig, hjälp min son, den enda jag har." En ande hugger tag i honom så att han skriker till, och den sliter i honom så att fradgan står ur munnen. När anden äntligen ger sig av har den nästan gjort slut på honom. "Jag bad dina lärjungar driva ut den, men de kunde inte." Jesus svarade: "Detta fördärvade släkte som inte vill tro. Hur länge måste jag vara hos er och stå ut med er? Kom hit med din son." Medan pojken ännu var på väg fram kastade demonen honom till marken och slet och ryckte i honom. Jesus hutade åt den orena anden och botade pojken och lämnade honom tillbaka till hans far. Alla överväldigades av Guds storhet.
Medan folket häpnade över allt som han gjorde, sa han till lärjungarna: lyssna noga på vad jag nu säger till er. Människosonen ska överlämnas i människors händer. Men de förstod inte vad han menade. Det var fördolt för dem, för att de inte skulle fatta det, och de vågade inte fråga honom vad det betydde. De började undra vem som var den största av dem. Jesus, som visste vad de tänkte i sina hjärtan, tog ett barn och ställde det bredvid sig och sa till dem: den som tar emot detta barn i mitt namn, han tar emot mig. Och den som tar emot mig, han tar emot honom som har sänt mig. Ty den som är minst av er alla, han är stor. Johannes sa: mästare, vi såg en som drev ut demoner i ditt namn och försökte hindra honom, eftersom han inte följde dig som vi. Men Jesus sa till Johannes: hindra honom inte. Den som inte är emot er, han är för er. När tiden var inne för hans upptagande till himlen vände han sina steg mot Jerusalem. Och han skickade budbärare före sig. De gav sig av och gick in i en samarisk by för att förbereda hans ankomst. Men man ville inte ta emot honom, eftersom han hade vänt sina steg mot Jerusalem. Då sa hans lärjungar Jakob och Johannes: herre, ska vi kalla ner eld från himlen som förgör dem? Men han vände sig om och tillrättavisade dem. Och de fortsatte till en annan by. När de kom vandrande på vägen sa en man till honom: jag ska följa dig vart du än går. Jesus svarade: rävarna har lyor och himlens fåglar har bon. Men människosonen har inget ställe där han kan vila sitt huvud. Till en annan sa han: följ mig. Men mannen svarade: herre, låt mig först gå och begrava min far. Då sa Jesus: låt de döda begrava sina döda, men gå själv och förkunna Guds rike. En annan man sa: jag ska följa dig, herre, men låt mig först ta farväl av dem där hemma. Jesus svarade: den som ser sig om när han har satt sin hand till plogen, han passar inte för Guds rike.